Hi, this is Julien Magic. Today we're in the subway and we're gonna do some smoke rings. Vi hakar bara på Julien, får vi se vad som händer. Det är på en tågstation i alla fall. Ursäkta, vi skojade bara. Det var rökringar, vi är mager på. Det är sjukt, jag fattar. Wow. I love it. Thank you so much. You made my day. Yeah, thank you. Smoke rings from a hat. What would you expect? Okay, a big hug. Yes. Thank you very much.